lever mer bekvämt än någonsin idag. Det som tidigare generationer har fått kämpa för, det är idag en självklarhet som vi inte ens reflekterar över. Men samtidigt så verkar det inte göra oss direkt lyckliga. Det känns som att vi har tappat bort något längs vägen, men vad? Idag kommer Marcus Tåjeby hit. Som ung var han en lovande löpare med drömmar om en karriär som elitidrottare. Men en skada och den psykiska pressen blev alldeles för mycket, så han flyttade helt ensam ut i skogen och där bodde han i 4 år. Jag är så nyfiken på hur han kunde hitta sig själv där ute mitt i skogen. Går det att hitta det där som vi har tappat bort längs vägen bara genom att bo under bar himmel? Ja, det ska i alla fall bli väldigt spännande att träffa Marcus. Och nu tror jag att han kommer snart. Hade det kunnat gå åt helvete? Nej! Ja, men. Hej, tjena det. Gud, äntligen! Ja. Eller också, vad snabb du var. Ja. Hej Marcus, vad roligt. Mycket trevligt. Ja, det här ser bli jättespännande. Får vi se var det landar bara. Är du nervös? Nej, det är jag ju inte. Frågan är ju om du är. Nej. Ja, men som jag har förstått så har ju du liksom också odlat en del på sista året. Snälla Marcus, ja. Min tanke är ju, nu ska vi ju mer odla den inre trädgården så att säga. Ja, men det vill jag också. Ja. Alltså, och jag vill också ut i skogen. Ja, visst. Ja, men det här blir... Kolla här. Vilken gör man grej? Ja. Ja, men sen undrar jag också väldigt mycket över den här delen. Eller vad naturen gör med en. Ja. Själsligt. Ja, visst. Alltså jag vill bara testa på det som du har gjort. Ja. Alltså du bodde ju ändå ute i skogen 4 år. Ja. Och det gjorde något med det. Ja, absolut. Och det vill jag veta mer om. Nej, men jag gillar ju detta. Jag vill ju gärna visa. Så är du på så då bara hittar vi något ställe. Ja, jag är alltid lite rädd från början. Men sen så... Ja. Om jag känner mig lite tvingad så gör jag det. Nej, men då är ju frågan, har du liggunderlag? Ja. Sovsäck? Ja. Underställ? Ja. Ja. Ja, men då är det lugnt. Björnskydd och sånt? Ja, men då kan man tänka sig så här. Jag har ju varit ute ganska mycket. Har du träffat björn? Aldrig någonsin. Aldrig någonsin, så det är inget, det är en icke-fråga. Vad har du träffat för något? En natt när jag vaknade, då var det vinter och ganska kallt och det hade snöat. Och då när jag kom ut ifrån kåtan, då såg jag 2 tassavtryck från ett lodjur. Alltså på tältduken, alldeles jag hade sovet. Så jag har inte träffat, men jag har varit nära. Det var vilket landskap? Jämtland. Du kommer inte kunna träffa på en björn här. Jag har googlat. Jo, men du kan tänka så här. Så länge vi pratar, du vet björnen. Om det finns björn här så är den stenkoll på hur du gör. Men sen när vi sover. Jo. Nej. Sen när vi sover så kommer de här lodjuren. Nej. Det är möjligtvis att de kommer fram och så kommer de att lyssna på det. Så bara, vad härligt. Och så drar de vidare. Fattar du känslan? Får de lyssna? Ja, men de kanske gör det. De har ju koll på oss. På allvar nu? Ja. Finns det lodjur här? Det tror jag ju. Men de är inte farliga. Jag fattar inte sånt här, för ibland ser det bara en massa skämser på varandra. Nej, men nu jag... Nu är det allvar, det finns lodjur i skogen. Det enda du behöver oroa dig för, på riktigt, det är fästingar. Så det är egentligen... Så, här har så... de fest. Här har de fest. Men du, ska vi inte packa då? Och sen så tar vi 2 cyklar och så drar vi iväg. Ja. Så hittar vi någon plats. Ja, visst. Så är det. Ja, men då kör vi då. Yes. Men då måste du visa vad jag behöver. Ja. Anledningen till att flytta ut var att det var så himla kaos i huvudet liksom. Och sen så då, när du går i skogen och så är det svinkallt, så är det mycket jobbigare att frysa än ångest. Då är det som att den här landar på rätt plats. Jag tror ju mycket på att liksom, hitta tillbaka till basbehoven. Och idag så behöver man ju liksom inte riktigt vara där. För man har, det är varmt, vi är typ konstant mätta. Men historiskt är det ju de grejerna vi har jobbat med. Och det är alltså, det jag vill visa dig. Alltså, exakt. Alltså naturen menar du då? Ja, men precis. Att just, men så nu tycker jag, finns det någon sjö i närheten? Så tycker jag ändå vi bara... Jag gillar inte att gå bada nu, det är kallt. Men det kommer ge något till oss liksom. Så kommer vi till platsen, så tänder vi. Det ryker och så bara en god eld. Och så bara eldar vi järnet. Så kommer det vara helt magiskt. Men när du var ute i skogen då, alltså flyttade ut första gången. Var du där konstant i 4 år? Ja. Jag har varit inne en enda natt på de åren. Och vad var det som fick dig att... För att det var fullständigt panik i huvudet liksom. Kraven var för mycket. Till slut så kände jag liksom ingen styrning. Så kände jag att det är ingen annan än jag som kan hitta min egen styrning. Men var det som att det blev en nollställning för dig när du var ute i de 4 åren? Plus också att saker och ting, ja, men vad är viktigt på riktigt? Ja. Alltså det är så mycket skitgrejer vi har runt omkring oss som är, det är bara hittepå. Men det är det jag menar med det du säger, att så här, gå tillbaka till det man hade förr. Nej, men är det inte så här också? Jag tänker som så här,
Jag menar, det måste perfekt. Ta med det. Ja, jättebra. Ja. Nej, men jag menar, du, den här, din trädgård kan ju du sköta, den som är här. Mm. Du kan inte styra vädret och sånt. Nej. Istället för att du liksom bara lägger ner all energi på oro dig inför de här stora plantagen i Brasilien. Liksom. Mm. Alltså, det är ju skitdåligt. Liksom. Mm. Men om du fokuserar på det som du odlar där, så tror jag att genomslaget för dig och de som är runt, alltså, det kommer sprida sig mycket, mycket mer. Det kommer bli bättre, det kommer bli bättre för världen då, helt enkelt. Ja, och lite någonstans själsligt också. Ja, visst. I vad man sänder. Ja. Okej. Okay. Badbrallor eller kalsonger? Kalsonger blir det. Ja, ja men... Vänta. Du, det är som oss. Du behöver inte heller låsa. Nej, men jag glömmer. Alltså, jag... Nej, men vill man inte bo på ett ställe där man inte behöver låsa dörren? Det är väl så man ska bo? Ja, men jag kanske kan stänga dörren. Ja, jo. Vad gött. Visst. Nu badar vi. Det kanske blir lite brain freeze i kroppen. Sen så när vi kommer att elda så kommer det bli mycket, vad tror du kontrasterna gör med? Jag tror att du får perspektiv. Det är 15 grader. Om man mår dåligt så liksom vill man ju fly någonstans. Vi är väl skapta så. Ja. Och menar du att kontrasterna gör att man liksom... Ja, men... Man behöver en kontrast för att... Ja. För att lägga det åt sidan lite. Jo, men för mig var det så här. Jag flyttade ut i skogen, hade råångest, kunde inte andas. Min tunga var så här tjock, andas med ödlandsäpplet. Och sen så bara flyttade ut i skogen. Det är sketjobbigt verkligen. Bara råångest, jag är helt själv. Jag kan inte prata med någon. Och då bara, det var ju som att jag bara dök in i ångestbrunnen på något sätt. Och det var sketnyttigt och jättejobbigt. Och sen så när jag också börjar frysa när vintern kommer, det är 40 grader kallt. Va? Ja, då är det som att frysandet är så mycket jobbigare än att ha ångest över skitgrejer. Mm. Och då får det, då när det lägger sig på rätt nivå. Men då får man gå in, man vill ju bara överleva. Ja, och då är det som att ibland behöver man komma till överlevnadsmod. För då bara, och när vi då bygger bort allting sånt idag. Mm. Alltså vad är det som är kvar? Alltså vad är ett liv liksom? Det finns ju en generation som jag sa, men gå bara ut och spring så blir allt bra. Ja, men jag fattar. Och det kan ju eventuellt inte, behöver ju inte vara så enkelt, nej, tänker jag. Nej, och så är det ju inte. Men jag tänker ibland att jag tror många människor idag, om man bara zoomar ut och ser hur lever vi, kanske är konstant uppkopplad. Mm. Det är sjukt mycket input från andra människor. Det är någon som hela tiden vill dig saker och ting. Och så är man typ mycket en konsument. Mm. Och bara det tänker jag att det kanske blir lite så här oroligt i systemet. Och då kanske man bara behöver bryta det. Jag bara är mest i pool och när jag ser botten. Ja, men jag tycker inte om det här klimatet. Nej, men det här är ju sketjobbigt nu. Jag känner också det. Så man, också. Ibland så ställer man sig lite tvådelat till växthuseffekten. Ja. Ja, så är det ju. Oj, hade jag mer byxor. Jag ser djup andet av bara. Gud, vilken bra väg du tog. Ja, vi tar den. Vill du hjälp, eller? Nu måste ta den här. Ja. Vänta, vi har så. Är det här uppe? Här uppe, ja. Typ här någonstans. Är det platt? Det här kommer bli episkt. Marcus! Det är som att vi är Squid Games. Ja, här, för då har vi gjort en god grej till det här, så kommer det bli helt perfekt. Shit, vad det är mitt i den mörkaste skogen. Men jag kör bara på här nu. Ja. Vi får upp den här skiten.
testa. Ja, vilket håll ska jag ligga bara? Huvudet här. Vad tror du? Ja, alltså det är inte obekvämt. Det är det inte. Nej. Det är som att man ligger lite nedsänkt i en vattensäng typ. Exakt. Det känns lite som att jag är liksom prinsessan på... Ja, men det alltså... är ju din kväll idag nu. Herregud, det blir gött. Det blir väl bra? Ja, det här är ju så lyxigt. Ja, jag tror det blir jättebra. Lite gott. Jag har en specialare. Du kommer bli ruggigt avis när jag väl kommer upp med. Okej, okay. Ja, det är därför du vet mig renfinna. Precis. Nu förstår jag varför du har gullat så mycket med mig med granriset. Just det. För att du hade ju tydligen en... Jag hade en plan. En hotellsäng som... Just det. Som du hade. Kolla ut. Nej, men titta. Innan när vi bråkade lite om man kan springa bort sin ångest. Så kan jag verkligen bottna i också en känsla av tillhörighet i det fria på något sätt här. Ja. Och att det är klart att det finns en stor förklaring till mångas psykiska ohälsa baserat på vad man ser andra göra på något sätt. När man har lite den här kontakt med de här basgrejerna så är det som att saker och ting får lite perspektiv. Liksom. Ja, jag tror att min generation har tappat basgrejerna. Vi vet inte vad det är. Nej, men... Vi har ingen aning om vad basgrejerna är, för jag tror att vi tror att basgrejerna är digitala värden eller pengar eller karriär. Ja. Att det är basgrejerna. Att allt annat som handlar typ om mat, kärlek och relationer... Det bara finns liksom. Det funka. Finns bara, och, det, för, och det är så jävla enkelt att få tag på. Och då kan jag säga att, du vet, det var inte länge sedan det var inte alls så i Sverige. Förstår du? Mm. Alltså, och det, jag tror att det är... Hur ska vi förstå den gåvan som de som gått före oss faktiskt har givit oss om vi aldrig får känna det, tänker jag? Nej, jag vet, men man måste ju hitta mellanväg där någonstans. Jo, men tänker jag bara att... Ja, men så när vi var då bada... Sketkallt typ. Och så kommer vi upp och så blir det varmt. Alltså det är ju ett sätt att påminna sig, tycker jag. Jag hör dig verkligen. Och jag håller också med. Alltså att det finns någonting som fanns före dig och mig. Ja. Som klarade sig också utmärkt. Utan allt som jag har idag i min hand på 3 sekunder. Ja. Men att man måste hitta en tråkig mellanväg där. Ja. Alltså där... Alternativet kan inte bara vara att man ska så är det. Och vi kommer och vi kommer aldrig att gå tillbaka. Vi måste ju omfamna liksom all teknik och allting. Men idag så känns det ju... Och det är ju därför man håller på. Men jag tror det är därför varför jag plötsligt lånar torp och ska bo där. Mm. Det är för att det är ju min light-skog lite grann. Ja, men det är väl perfekt. Alltså för att hitta... Ja. För att hitta en annan... väg i måendet och väg fram och att ge tillbaka någonstans liksom. Jag känner mig inte redo. Jag måste ha alla mina saker. Åh. Fattar du vilken känsla eller? Oj oj, vad härligt. Nej, så jävla. Ja, okej. God natt, Marcus. Ja, god natt. Vad gulligt. Det kommer ju bli simla härligt. Är det gulligt? Ja, men det tycker jag. God morgon, Marcus. Hallå. Är det en god morgon? Lever du? Ja, men jag gör det. Jag känner mig så himla skrynklig. Jag kände att det var ett tag sedan jag sov ute så jag hade svårt och det tog lite tid för mig att hitta sömnen. Ja, det var så. Ja. Alltså det är som att komma till ett nytt hotell. Det tar lite tid. Men du sovit okej då. Känner du dig skev i kroppen? Och förlåt. Känner du dig skev? Nej. Jag hade nog... Man var lite rädd i början. För djuren, eller? Ja. Jag såg en larv. Ja.
Men helt ärligt, jag tror inte vi har några fästingar nu, men vi kanske ska kolla det bara. Ja. Ja, så där. Armhålan typ. Plocka ihop. Inte så högt i tak. Kanske är det så att vi har tappat kontakten med våra basbehov. Och att han har rätt att vi borde utsätta oss mer för kontraster för att få lite perspektiv. Det handlar ju om att ha de här låga trösklarna. Exakt. I torpet hade ju världens finaste typ veranda där. Ja. Och bara få gå ut och lägga sig där när det är lite gött väder. Alltså, du vet, du bara tar din madrass, ditt täcke och så man gärna får, det blir lite andra ljud. Mm. Ja, men du vet, jag tror ju att det är så här vi har sovit i alla tider. Mm. På något sätt så ligger det i vårt DNA. Mm. Och jag tror det kan vara lite bra att återröra det. Och så vill inte krångla till sig mycket. Det är väl så att vi fokuserar mer på likes och bekräftelse för att allt vi behöver för att överleva, är det något som vi bara tar för givet? Och vi behöver nu stanna upp ibland och fråga oss själva vad sjutton vi håller på med. Tusen tack. Ja, ha det gött. Detsamma. Det var verkligen väldigt trevligt. Du, sköt om det. Ha det bra, Marcus. Hej. Det här var allt för den här säsongen. Och jag hoppas att ni kanske har blivit lite inspirerade till att leva ett lite mer jordnära liv. Alltså, odla egen tomat. Sluta köpa snittblommor, skaffa egna, och jag vill inte vara kaxig, men det är ganska enkelt. Och lite roligt. Vi ses snart igen.